Klockan är 8, typ. Ja. Första morgonen. Dags för frukost. Här är banker bar. Alltså det går som inte, det går inte att beskriva hur varmt det är. Frukostvin. Ganska trevligt. Det är ett coconut terrace. Och det här är då utomhusdelen. Det finns även en innerdel där det är aircondition. Vad himla skönt där också. Men det här är ju så trevligt. Ska vi se här. Är det poolen? Med pizza per tutti bar. Det låter alltid så roligt tycker jag. Gillar det eller? Ja, och här är då, ja vad heter den där? Heter någonting den också? Det kommer jag inte ihåg.
No parking. No parking, so. Era moscada. Oh, just det. Här kan man hyra cykel. Eller låna cykel om man vill. Och här borta är det handdukar. Måste vi ha korten? Ja, då måste vi lämna korten. Okej. Morning. Här är det vattnet. Det här heter Dutch Village. Ett eget komplex. Där inte vi får hålla till. Det är väldigt lugnt och skönt. Är det där? De håller på att jobba lite överallt. Bunker bar. Ja, alldeles turkos. Det är bunker bar. Här bor vi. Vi är i resort. Inte så mycket folk den här tiden. Klockan är bara 11, de har nyss öppnat. 12. Det lär bli mer sen under dagen. Här ligger du. Ja, det är ganska varmt. Och inte någon snö är det. Och ingen snö. Eat it. Don't worry.